Inflationen får man säga har varit veckans tema då den bjudit på både svensk och amerikansk sådan. Den svenska den överraskade rejält på uppsidan till 2,4%, men rensar man för energipriser så var uppgången fortsatt stor men till mer beskedliga 1,4%. Så det innebär alltså att en stor del av den här uppgången var drivet av just stigande energipriser. Vad gäller den amerikanska inflationen så befinner den sig på en fortsatt hög nivå, men augustisiffran gav ändå en indikation om att det börjat avta något och inte stiger i samma takt. Hur ser respektive centralbank på det här då? Redan nästa vecka får vi en del svar då det är en riktig centralbanksvecka. Räntebesked från Riksbanken, Fed, Norges Bank och Bank of England för att nämna några. Vad gäller Riksbanken så väntar vi oss inte jättemycket nytt, men givet att inflationen varit högre än deras prognoser den senaste tiden så lär vi få se en upprevidering av dessa. Frågan är väl framför allt vad de väljer att göra med reporäntebanan. Kommer de att peta in några höjningspunkter i slutet av prognosperioden eller inte? För tillfället så indikerar Riksbankens reporäntebana en nollränta till och med tredje kvartalet 2024. Och givet att inflationen var så pass hög det senaste utfallet så finns det väl viss sannolikhet att de väljer att passa på att lägga in några höjningspunkter redan nu. Vi vidhåller dock att novembermötet vore rimligare, men väljer de att göra det redan nu så borde det ändå ha ganska så begränsad marknadspåverkan med tanke på att marknaden faktiskt redan prisar in en full höjning från Riksbanken 2024. Vad gäller Fed så har det varit väldigt mycket spekulationer om när man kommer att annonsera att man kommer att börja trappa ned obligationsköpen. Men givet att den senaste jobbrapporten var en besvikelse samt att inflationen faktiskt kom ner något i augusti så tror vi att de kommer att avvakta något med det här till november. Däremot så tror vi att deras uppdaterade ränteprognoser kommer indikera en första höjning redan nästa år från att inte indikerat någon. Blickar vi mot Norges Bank så väntas de vara först i klass med att faktiskt höja styrräntan redan nästa vecka. Sist men inte minst så kommer regeringen att presentera sitt budgetförslag nästa vecka. Det vi vet hittills är att det handlar om 75 miljarder, vilket motsvarar ungefär 1,5% av svensk BNP. Vi tror väl inte att något speciellt kommer att sticka ut, men det mest intressanta det blir att se kommentarer från både Centerpartiet och Vänsterpartiet därefter. För frågan är väl om regeringen kommer att få igenom sin budget, men det här kommer inte att röstas om förrän i slutet av november. Men det här var allt för den här veckan, men håll dig uppdaterad på niskonomi.se.